Hej och välkommen till sidan 158 i boken Matematik 2a. Fråga 4024. Grafen visar hur temperaturen T varierar med tiden x. Så på x-axeln har jag tiden. Trots att jag inte är så bekväm med att man skrivit H, tror jag de menar timmar, men det här är inte timmar utan det här är klockslag, så kanske man borde skrivit något annat. Så 3 och 7 och inte efter 3 timmar och före 7 timmar och sånt. Men det kanske går ändå. Är det sant att det är, då läser vi den första, plusgrader före 3. Så före 3 betyder att jag går och bara tittar på den här delen av grafen. Och eftersom den här delen ligger under linjen eller koordinaten x och allt under är det negativt, så säger vi nej, det är inte sant. Nej. Före 3 temperaturen är minus. Är det sant att minusgrader mellan 7 och 11? Mellan 7 och 11, ja, det är sant. Det är under linjen, då är det minusgrader. Plusgrader efter 11, ja, efter 11 betyder den här delen och den här delen är plus ovanför x-axeln. Så det är sant. Ligger grafen ovanför x-axeln då x är större än 11? Ja, det är sant också. Det är samma sak. För vilka x gäller att temperaturen är större än 0? Nu är det lite, kanske måste jag tänka. Och så går jag och bara tittar på grafen när den är ovanför den här linjen x-axeln. Så jag tittar inte här, så jag suddar här. Ingenting här, bara titta på som är upp. Och då räknar jag x från här är så. Jag tittar bara upp, inte ner här. Då är x, då ställer jag mig här först och skriver mina x, samma 2 tecken. Sen är det här 7 och här är 3. Så för vilka x? Det här är det första intervallet. X är större än 3 och mindre än 7. Andra intervallet ställer jag mig igen här. Och eftersom jag ser att den här sidan är, eller den här delen är öppet, den här delen, då tar jag bort olikhetstecken och sen skriver jag bara x är större än 11. Då har jag de här 2 intervallen, det första, det andra. När temperaturen är större än 0. Då skriver jag de här 2 intervallen. Sedan har jag löst olikheten T är mindre än 0. Betyder titta bara på allt som är under x-axeln. Igen ser jag 2 intervall. Här är ett och här det andra. Då skriver jag igen mina x och skriver så. Och sen tittar jag, eftersom den här sidan är öppet, då tar jag bort den här och bara skriver
x är mindre än 3. Slut kommer jag till andra intervall och så skriver jag större än 7, mindre än 11. Så. Precis som det står jag skriver. Det är väldigt, väldigt enkelt. 4025. Grafen visar funktionen y lika med x minus 2. Det är den här grafen och den här raka linjen eller räta linjen och grafen. Så svarar jag på frågor. För vilka x ligger grafen ovanför x-axeln? Betyder titta inte här, sudda bort, bara titta på den här delen som är. Så bara titta på den här delen. Och då skriver jag x och de här 2 tecken. Sen har jag den här punkten. Och så suddar jag bort den andra, det här. Och så skriver jag x är större än 2. X större än 2. De har skrivit till mig för vilka x ligger grafen ovanför x-axeln. Och eftersom här är öppet den här tiden, då skriver jag bara x är större än 2 räcker. Sedan lösolikheten y är större än 0. Precis samma sak som a, men andra ord. Precis samma sak. Då skriver jag igen när y är större än 0. Så alla y är större än 0. Hela det här på den här sidan. Så jag tittar igen på allt som är på x-axeln. Och då skriver jag igen. Precis samma svar. När x är större än 2. När x är större än 2, y är större än 0. Lösolikheten y mindre än 0. Ja, då tittar jag bara på den här delen. Och skriver jag mina x, så här x. Och skriver så. Sedan när jag ser det här är öppet, då tar jag bort och skriver x. Bara x är, bara x är mindre än 2 räcker. Bara x är mindre än 2 så är y mindre än 0. Så jag tittar bara på den här delen. Och jag har bara den här gränsen, 2. Allt annat är öppet till vänster. Så den här. Här är min som jag är intresserad av. Mina x. Så x är mindre än 0. Vilket blir svaret då du löser? Precis på samma sätt. Till exempel om jag hade så, hur skulle jag lösa? Precis på samma sätt löser jag, men sen tar jag bort likhetstecken med olikhetstecken. Så om jag hade likhetstecken, då skulle jag skriva x lika med 2. Nu suddar jag bort bara så här och skriver det jag har. Så precis samma principer. X är mindre än 2. X är mindre än 2. Så har jag löst. Nu kommer vi till 4026. Grafen visar hur ett företags resultat. Nu är det inte y och x längre utan det är r och t. Men det är samma sak. Med tiden t. Så jag har på x-axeln istället för x har jag t som är år. Och här har jag kronor, miljoner kronor istället för på y-axeln. Och så går jag och svarar mellan vilka år är resultatet positivt. Så jag bara tittar på allt som är på t-axeln, x-axeln. Så det här är bara det som jag är intresserad av. Inte de andra. Och så skriver jag x här. Inte x, nu är det t.
T här. Så har jag mina 2 tecken. Och så skriver jag 1 här, 4 här. Är det sant att resultatet är negativt under det första året? Och så går jag till det första året. Det första året är det här. Och under betyder den här delen. Under 1 betyder när T är mindre än 1. Då skriver jag T. Så. Och skriver jag så. Och sen suddar jag den här sidan eftersom det är öppet. Och här skriver jag T mindre än 1. Ja, det är sant. Resultatet är negativt när T under första året. Och ett betyder första året. Ja, det är sant. För vilka T gäller R större än 0? Igen tittar jag bara på den här delen som är på T-axeln. Och de säger för vilka T, då skriver jag igen T. Ja. Mellan 1 och 4. När T är större än 1 och T mindre än 4. Så det är samma resultat, samma svar, men olika sätt att fråga. Olika sätt att formulera frågan för samma sak. Jag måste förstå alla sätt att ställa frågan. Lös olikheten igen. Det här är också annat sätt att ställa en fråga som är precis samma sak som tidigare. Så då säger man här, när jag gör så här, då ser jag 2 intervall. R är mindre än 0 betyder under linjen, den här linjen, x-axeln eller T här. Då ser jag ser 2 intervall. 1 här och 1 här. Jag måste skriva båda. Så här skriver jag T och så skriver jag mindre än 1. Den här är öppet, då skriver jag ingenting. Och här skriver jag T igen. Och eftersom här är öppet, då suddar jag bort. Och så skriver jag här 4. 2 intervall. När T är större än 4 och när T är mindre än 1. Då är resultatet negativt eller R mindre än 0. Ja. Då är vi klara med sidan 158. Ha det så bra.